Idag har jag med mig en systemkamera. Och det har jag alltid velat skruva isär. Kamera? Där är den. Mm. Och öppna fittar så har vi spegel och allting. Mm. Så. Vi kikar på den här först då. Den här sitter runt Toshiba krets. Ja. Så. Kan till och med vara uppåt en 12 lager. Mm. Man kan se det. Det verkar vara som att de har en hel del plan, hela koppar ytan. Och sådär. Här satt ett roligt kort. Det här måste vara till sensorn. Ja, det måste vara till sensorn. Vilken lustig. Det känns lite såhär delikat. Där borta verkligen. Här sitter den också. Här är man verkligen in i hjärnan på den. Mm. Så, där fick vi bort den. Fick du med det? Fick du med det? Det är ju grymt.